Jaha, det är. Nu fattar jag vad jag ska spela. Ja, okej. Christopher, you have it again. Right. Det är lätt. Ett sugrör skulle man ha. Långt jävla sugrör. Ser man, det kommer fram ett sugrör. Ner i öl. 24 där. Det var ironiskt. Är du med nu? Ja. 2-2-2-2. Kör. Nej, det är efter. På vad då? Det är, ja just det. Den är det på. För fan. Lyssna här på den, får vi se. Tryck på recording, får vi höra hur det börjar. Distraherat. Ja. Eller massa jävla dumheter. Fjortis. Banan.